Hej och välkommen tillbaka till mera Aldermods 9. Idag så ska vi fortsätta med vår nya lilla Let's Play. Eller fortsätta vart vi blev. Idag så ska vi bygga vårt hus och våra ställen vart vi vill bo. Så jag har en Paxel. Jag har en Trident och vi var nere i minen och försökte laga den. Hej, jag hade skölden uppe i din äppel. Tack. Så ja, det har vi det där tänkt idag. Så idag så ska vi börja tänka på att bygga på vårt hus. Och jag tänkte laga det där vårt hus i lite alla möjliga block. Du dog före du ens hann komma hit. Jag fick en hjärtan av dig. Vad gulligt. Så jag kommer att skaffa till mig lite kistor. 4 stycken. Det är bra att den ger till oss 4 stycken så kan vi laga liksom bättre sen efteråt. Men nu kan vi slänga in allt det som vi behöver. Så jag behöver lite oak. Så jag lägger ett oak där och växa. Sen skulle jag kunna behöva lite andra block också. Förra gången lagade jag en rubber tree hus. Och den här gången så vill jag inte laga en rubber tree hus. Jag lagar något annat istället. Så det där. Jag menar dig. Du borde ge till mig en massa aslanträd. Ska vi laga? Nej, jag vill inte laga det i rubber. Jag vill laga en sån här enkelt hus i oak. Vågar flyga mot mig. Äckliga äckel. Så ja, jag behöver också börja laga till mig mat för att det är det som jag behöver mest av. Oväntat kan man laga ett äppelträd. Use for, vadå? Aha, man kan laga ett äppelträd. Det skulle kunna vara en bra idé, så får jag i alla fall äpplen. Då behöver jag mer äpplen från ett träd. Finns det en beehive här? Tyvärr så jo. Då kan vi tugga ner den. Är det bara oaken som ger äpplen? Eller är det också andra träd? Jag tror att det är oaken som ger till dig äpplen. Ja, men då hugger vi ner dem. Ja, ah, det är ett äppel. Fint. Grattis. Då har vi ett äppelträd. Har vi tillräckligt med saplings? Yes, det har vi. Ett äppelträd. Då har vi det i alla fall. Gather some fruit and make a tree from it. Nice. Forest Terratech. Territrä. Sätter den där. Jag får vara där. Vad är du? Green tea leaf. Som är använt för att laga te, gissar. Culinary generator. Jaha. Jag har inte sett en drönare. Harvesting drone. Te, vatten och den. Jag skulle vilja ha ett litet te. Jag behöver bara en hink. Rubbärträ är bra bränsle. Jag slänger dem dit. Vad är du? Chipped storm gem. Boots, chestplate, helmet, leggings and spellbooks. Iron spells and block. Oh, jag tror att det är det där modder som de sa om. Ja, nu ska vi inte bli distraherade. Nu ska vi börja tänka på huset vårt. För det, vi ska inte liksom fiffla omkring med våra saker. Så jag tänkte laga lite större hus för att det här moddat så det där. Vi kommer att gå med en sån där basisk esk 9x9 hus. Så. Nej, inte basisk esk, men liksom, jag tänkte laga det sådär. Jag tänkte jag laga det i, finns det annan slags träd här? Ska vi kolla. Vad finns hit? Jungle leaves. Ooh, jungle logs. Vad är det här? Redwood leaves. Ooh, vi skulle kunna gå och ta lite redwood. Om jag kommer rätt ihåg att det skulle kunna vara en sak. Eller ska jag laga det i, nej, jag vill inte laga det i dumma, äckliga, hemska träd som heter bla bla träd. Vad är du? En fågel? Walnutträd. Valnöte. Tror att jag har inte rättigheter att gräva ner ett redwoodträd för att det är för stort. Och varför brinner jag hit? Oh, för att det finns lava. Bort dig. Bort dig.
Då har vi rescue den. Supplementary mod, nice. Oh! Det där brown pants. De är hostila mot dig. Så ja. Om jag får mera det där järn så ska jag vara glad. Om jag får en järnpaxel så ska jag vara glad. Då ska jag kunna använda den. Oh, vad är du? Du är från Arch Elemental. Arch Elemental. Sure. Det är från den där modden som gör så att saker brinner och brinner bort. 10 stycken. Bra. Sen igen. Järn som dig plus. Nej, inte diamant. Dig. Plus. Dig. Hehe. En järntaxel. Perfekt. Det borde lite fungera lite bättre. Sen ska vi gå ner till minen igen. Jag tänkte att jag vill använda någon annan slags träd. Djungelträd skulle kunna vara coolt nog, men... Men så använder vi bara oak. Det finns så mycket biomer hit, så... Jag vet inte, vad är du? Du är black sand. Det behöver jag inte, tack, men... Tack ändå. Om det skulle finnas dark oak skulle jag vara glad. Jag tror inte att det finns dark oak. Det finns djungelträd. Huh. Det skulle vara någonting. Vad är du? Dark Oak. Så det finns Dark Oaks hit. Men får jag saplings av det frågan? Det finns inte många av dem. Hallå, vem är där? Jag vill ha saplings av till dem. Hmm. Jag måste ha den där som har lite mer. Vad är du? Varför springer du? Det är någon elemental sak. Antar jag. Dark Oak? Är det någon grotta? Är det så att de inte droppar för att det är för små? De droppar nog, okej, bra. Som jag kan få 4 stycken när jag får Dark Oak. En till. Sakta men säkert. Sakta men säkert. Om jag får 4 stycken av de här Dark Oak saplingarna så blir det glad. Oh, 3 stycken. Ännu en. Sen så har jag allting som jag behöver. Lite till. Bara en till. Bara en till. Sen är jag glad. Vad är du? Moss Black Sand. Nej, det var T-löv. Det var T-löv. Ja. Aha, där har vi det. 4 stycken. Grattis. Nu har vi Dark Oak. Snabbaste sättet att få det liksom. Jag glömde att du är den dumma cooldownen. Okej, okay, nu har vi i alla fall den. Så då kan vi hantera den här. Och vi har det där skeleton så ska jag vara glad. Ja, perfekt. 6 stycken bone meal. Det håller på att bli natt. Dark oak. Fick jag tillbaka 5 stycken. Perfekt. Sen kan jag sätta det tillbaka här. Sen kan jag växa upp det igen. Nästan. Okej, okay, men vem bryr sig. Vi ska nu sova i alla fall. Att vi inte får den. För att vi har i alla fall Dark Oak nu som vi kan använda till vårt hus.
Så, 44 stycken. Jag ska väl lägga så att den är liksom eleverad den. Nej. Jo. Hur skulle det låta? Leverad med er. Om vi tar den och eleverar den med en. Eller med cobblestone. Så att den är liksom två block ovanför. Så då skulle jag kunna ta den emot nog. Tridanten kan vi lämna dit. Det kan vi sätta där. Så cobblestone. Basically en upp till. Så. Sen skulle golvet komma där, perfekt. Eleverad. Vas. Plus att jag kan också, om jag sätter ett block neråt så kan jag basically laga till mig en källare också. Liksom inne här. Det är i alla fall någonting. Så då skulle... Ja, det låter som en bra idé. Ska vi lägga det i björk? Lägga det i björk. Golvet kommer i björk. Ska kunna lägga till mig lite trappor och stegar och saker. Jag ska behöva också mat. Birch letters, nej tack. Jag vill ha en helt oak letters. Så. Fyra stycken. Trodde att man bara fick tre. Alright, men nu så kommer basically golvet här. Finns det en bildersvand? Säg att det finns en bildersvand. Bildersvand. Nej, det finns det inte. Det finns en building gadget. Okej, ja, det är långt ifrån för att jag får den att fungera. Jag måste tvika lite saker i den här modpacken, liksom att stänga av den där cooldownen och sen ta bort den här att Wayminer använder din hunger. Det är inte liksom rätt att använda hunger. Vi ska replantera våra träd tillbaka. New chapter unlocked, sure. Behöver inte just nu, men... Bort, tack. Stora vein miningsträd, så det är bra. Mycket virke av det. Och jo, jag ska plantera dem tillbaka. Vi behåller våra skogar till någorlunda. Ja. Barkotträdet har inte nu vuxit. Det måste generera upp det. Så, det där är lite mycket med. Nå, vem bryr sig? Jag ska kunna lägga det lite bättre, men inte just nu.
Jag har inte riktigt med oak. Oak. Har vi ingen oak ens? Jo, visst har vi. Tack. Tygarna behöver jag inte. Perfekt. Då har vi allting. Då kan vi sova. Yes, perfekt. Och nu när vi har en fin ingång här. Så. Au. Ta bort dig. Nu vill jag få kolla sen att... Aha. Det var inte meningen. Nu måste sen lägga torches hit för att annars kommer alla möjliga mönster hit in och vi blir boppa av mig. Har vi koll? Vi har koll så att det räcker. Jag vill inte att det spannas en creep här hit inne. Borde hålla en sak där. Bra. Då har vi den i alla fall. Sen. Då vi sakar in dit. Då har vi våra dark oaks. Yes, det har vi. Sen är det bara att börja bygga. Right. Då har vi den. Det är inte nu klart, men... Det skulle kunna vara bra att växa. Stone. Skulle kunna ta den här pickaxen. Jag ska laga till oss också. Växlarna är så bra. Walnut. Massa stickor, lagat mig en sån. En svärd. Ska vi laga en paxel? Vi lagar en paxel. Men när vi en gång har allting. Fick. Yxa. En spade. Axel gjort i sten. Perfekt. Kan vi äta någonting? Nej, vi kan äta ett äppel. Yay! Crafting-saker kan vi lämna där. Valnötter, saker och ting. Acorns, oranges. Acorns ger ganska mycket, liksom... mat i oss, tror jag. Sen skulle jag vilja ha mera facklor. För att, why not? Om vi ska gå till den där caven så måste vi ha saker dit nära, men... All right. Bra. Vi har svärd, vi har paxel, vi har staff. Sure, bra. Men jag börjar avsluta episoden här för att det där jag vill att nästa episod blir bara en miningsepisod. Så tack att ni har kollat alla, hoppas ni har tyckt om den. Om ni vill se mig mera göra det här så ge en like och skriv om det i kommentarerna så kommer jag gladeligen att göra det. Tack att ni har kollat alla och vi syns till nästa episod. Kött om er och ha det bra. Hej då.